Nordic Harvests bevakning under Computex 2014 presenteras av NetOnNet och Corsair. Zotac är på jakt efter spelkonsoltillverkarna Sony och Microsoft. Man har lanserat sin Z-Box EN760 som i varje fall i våra ögon är lite av en potentiell spelkonsolsdödare. Det är en minidator i miniformat, tror det eller ej, där man har fokuserat mycket på 3D-grafik och spelprestanda. Det Zotac har gjort här, som man hävdar att faktiskt ingen annan gjort tidigare, är att man har kombinerat en ganska kraftfull processor, en Core i5-processor, med ett diskret grafikkort, ett mobilt sådant, GeForce GTX 860M. Och det här då ska vara en kombination som ger betydligt bättre grafikprestanda än vad vi är vana vid i de här små minidatorerna. Om vi jämför med någonting liknande som vi själva har testat, så säger Zotac att prestandamässigt ska det här motsvara ungefär ett GeForce GTX 760, vilket då skulle innebära drygt 30-35 fps i 1080p Battlefield 4 med ultrainställningar. Och då finns det ganska mycket utrymme för att spela många spel i 1080p-upplösning direkt på din TV. Den här maskinen kommer att lanseras i två versioner. En i barebone-version där du då bara har processorn, moderkortet i chassit, och en plus-version där du då får 8 GB RAM och 1 TB hårddisk. Plus-versionen kommer att kosta $650 ungefär, så att ja, 6000 kronor ungefär. Och jämför vi det med spelkonsol, så är det ett par tusen lappar dyrare, men prestandan ska vara på en helt annan nivå enligt Zotac. Och sen har vi då SteamOS, vi har PC-plattformen med alla speltitlar som finns där. Så att Z-Box EN760, en potentiell spelkonsolsdödare.